Fritjof Björkén, det är dags att vända på Allsvenskan. 15 matcher kvar av 30. Vad har du för tankar inför den här andra halvan av serien? Nej, det är klart att vi måste plocka mer poäng. Det är inget snack om saken. Det vi har nu är för lite och vi kommer behöva ta fler poäng andra halvan än vad vi gjort första halvan. Så det gäller att börja med det nu imorgon mot Dalkurd. Det har varit 3 veckor med efter VM-uppehållet som ni resultatmässigt inte har gått som BP velat. Vad är det som har gått fel, tycker du? Nej, vi har väl inte presterat bra helt enkelt. Vi har skapat för få chanser, tycker jag. Nu mot Göteborg var det bättre. Vi hade fler chanser och förtjänade minst ett mål där. Men det är klart, vi kan inte bjuda motståndarna på några mål och sen så måste vi skapa fler chanser. Hur ska ni komma till de här chanserna? Du själv till exempel har ju bytt kant och bidrog direkt med en assist till Alexander Nilssons mål där från vänsterkanten. Vad har det gett dig i utvecklingen? Nej, det är lite skillnad när man spelar på höger och vänster, men i stort sett är det samma roll, men man kommer till lite olika lägen beroende på vilken fot man använder så, men för mig så spelar det inte så stor roll. Jag kan spela på båda. Vid sidan av planen för dig då, nu har du haft sommarlov, men du pluggar väl vid sidan av? Ja, stämmer. Jag pluggar till lärare, men så jag har en del kvar på sommarlovet, sen så i höst så fortsätter studierna. Vad ger det för dig att plugga extra? Nej, men framförallt när jag är klar med fotbollen, att jag har något att falla tillbaka på, att jag kan jobba som lärare då. Så, sen är det skönt ibland att ha något annat att göra på eftermiddagen och så. Ja, det är ändå någonting som kan koppla bort fotbollen ibland. Ja, så är det. Fast man tänker ändå mycket på fotbollen. Så men det som du säger, det kan vara skönt ibland. Speciellt när det går tungt. Du är en defensiv spelare, men ändå 2 mål noterad för hittills. Är du skyttekung i varande? Ja, nej. Någon annan får gärna gå med där. Det är helt lugnt för mig. Men ja, jag brukar göra något mål varje säsong i alla fall. Så. Stort tack.